Ja, 4-0 för andra matchen i rad. Känns som att ni är inne i ett bra flyt nu. Ja, men det var skönt att vinna. Fick in några puckar så det var kul. Och du själv fick kröna insatsen med att sätta 4-0 i öppen kasse efter också bidragit med två målgivande passningar under matchen. Var det din match idag kanske? Ja, det kändes inte så bra i början, men sen fick man in några passningar och sen ett mål. Så det var riktigt skönt faktiskt. Men ja, vi hade inte den bästa matchen, men det var ändå skönt att vi vann ändå. Vi vet att vi kan mycket bättre. Ja, det var ändå en otrolig effektivitet. Efter halva matchen så hade vi haft 4 avslut och bara 2 hade gått i mål. Det känns som att det var lite liknande som mot Frölunda, att nu puckarna börjar sitta. Ja, men ja, vi hade tidigare matcher där vi inte fick in puckar och liksom, vi förtjänade, men nu förtjänar vi inte och de gick in liksom. Så det var, ja, det är så hockeyn är. Matchen som helhet, skön start med att Greg gör mål i nummer 1 underläge och sen bygger ni vidare från det. Hur upplever du matchen som helhet? Nej, men det är skönt att vi får första målet och det känns som varje gång vi får ett första mål så vinner vi matcherna. Så, men som sagt, vi kan mycket bättre och det var skönt att vi egentligen kanske inte spelar som vi brukar spela och ändå vinner. Så ja, vi bygger vidare. Förarbetet till 3-0-målet, det var ganska vacker syn från sidan. Hur kändes det själv? Nej, men vi hade ju snackat lite i tidigare matchen att backarna skulle komma ner när jag gick upp med pucken. Så Björken läste av det fint och gick ner. Så ja, den gick in, det var bra. Bygger vidare från det här. Det är ju match igen redan om 2 dagar. Har ni i huvudet där? Nej, men det gäller ju inte. Det gäller att inte never too high, never too low. Så det är bara njuta idag och sen ta nya tag imorgon. Stort tack. Tack.